Du, senast Sverige och Tyskland möttes, då var Fredrik Reinfeldt statsminister, mötte Angela Merkel. Då handlade det mycket om lån till Grekland och en eurokris. Sedan dess har det hänt en del både i världen och inom EU. Hur skulle du säga att EU-samarbetet mår idag? Jag skulle säga att det är inne i sin djupaste kris hittills. Först var ju den här eurokrisen där EU gick in och räddade bankerna men tvingade då Grekland och andra länder att skära ner mycket i välfärden och har drivit upp arbetslösheten. Och den krisen är ju egentligen kvar i Sydeuropa till stor del. Sen har vi haft flyktingkrisen där man kan säga att EU inte klarade av att samarbeta för att hjälpas åt med flyktingarna, utan det var Tyskland och Sverige och några länder till som gjorde jobbet tills man då började stänga gränserna istället. Och det är klart att det är ett stort humanitärt misslyckande för EU. Och sen kommer Brexit på det. Så att EU är ju ett väldigt allvarligt läge och det är dags att börja ta itu med EUs stora problem och bekymmer. Men frågan är om man har kraft att göra det.